Tack, tack för all inspiration. för Det är det som driver oss framåt i den här enormt tuffa kampen som det faktiskt är att ansöka om ett OS och Paralympics. Så jag har varit inne i det snart två år. Vi har fem månader eller mindre än fem månader kvar till omröstningen. Och då avgörs det om det blir Sverige eller Italien med Milano-Cortina som får flest röster. Och det handlar om ett 90-tal personer som ska rösta och varje röst kan avgöra. Och nu jobbar vi intensivt hela vägen in i kaklet med, med att uh, uppnå det här. Och det vi har lärt oss och det vi inspireras av från er alla, det är just det som uh, Lena Maria sjöng, You raise me up uh, further than I could be. Och det är det vi drivs av. Vi är mitt inne i en match just nu, så att, uh, ni ska njuta av kvällen, vi i en tävling. <laughs> Men tack för ert stöd! <laughs>